har lite för höga krav ganska ofta på barn som har neuropsykiatrisk problematik. Och en del föräldrar och barn kan verkligen dra nytta av det. Att ha som en plan. Så här hanterar vi de här knepiga lägena där barnet väldigt lätt säger nej och låser sig och vill inte längre. Till exempel att ta sig ut iväg till skolan på morgonen eller gå ut och göra någonting utomhus och bryta dataspelandet eller tv-tittandet eller sådär. Att om man som förälder kan försöka tänka efter, vad är det som fungerar bäst? Är det att jag sätter mig ner och småpratar lite grann om hur ser det ut idag i skolan och var är skolväskan etc. Och sen försöker att komma vidare i den här låsningen eller i den här situationen som inte gagnas av att man kanske som förälder går in och på en gång med väldigt höga känslor att nu måste du iväg, nu är det bråttom. Utan att man försöker att ha ett annat förhållningssätt och följa sin konfliktplan lite smart och lite smidigt.